Iron Maidens Europaturné ska nu få sin stora avslutning på Ullevi i Göteborg. Deras största i Sverige någonsin. Och vi lämnar över till SVT:s Jovan Radomir som är på plats. Hej och välkomna till Ullevi i Göteborg och den här lördagskvällen. För här kommer det att rockas som det aldrig rockats tidigare i Sveriges Television och i radions P3. Iron Maiden live inför 57 000 hängivna fans och för alla er framför tv-apparaterna och radioapparaterna. Det här kommer bli det hårdaste programmet någonsin. Och vi kommer att se taggat Iron Maiden här ikväll. Det här är den sista konserten på Europaturnén denna sommar. Man kommer sen att dra vidare till USA. För övrigt, spelningen här ikväll är Maidens 27:e totalt sett i Sverige. Sen man var här första gången och gjorde två spelningar, då som förband till Kiss. Och det är faktiskt enda gången de har varit förband, det var under den turnén. För efter den turnén så var det bara headlining som gällde för Iron Maiden. Och den här turnén och kvällens konsert, det kommer att spelas låtar bara från de fyra första plattorna. Och det är kanske första och enda gången vi får se och höra dem live. Svart ruta där, ja. Jag tappar mig helt. Nej, men de här låtarna kommer vi att få höra första och sista gången. Eller hur? Ja, och det är ju live man ska se Iron Maiden. De är ett utpräglat liveband. Och de har en mycket hängiven publik som har varit här. De första kom hit redan i onsdags. Och under dagen så har det utanför arenan fyllts på. Och de har stått tappert i värmen vid kravallstaketen. Och så småningom så gick vi fram till dem och frågade: vad är det som gör Iron Maiden så bra? Heavy metal-grejen liksom. Det är tunggung och det är sköna riff och det är bra solon och det är, ja, live-känslan, det är helt otroligt. Så det är en show liksom. Skitbra musik helt enkelt. Stämningen, musiken, att de håller igång fast de är 45 år. Och 1980 var på konsert, då var de förband till Kiss. Och detta är min son då. Föräldrar som kommer med sina barn. Ja, det är väl egentligen killarna som fått in mig på det här. Som jag gillar folk också, jag var tidigt då. Det var ju AC/DC och... Ja, det är väl liksom att tränga sig fram helt enkelt. Slåss lite med armbågar, knytnävar. Det är det enda. Det finns inget annat. Är det någon som mår dåligt, man ser honom, kanske svimmar eller någonting, så då lyfter vi dem. Vi har sjukvårdare och allting vid sidan av scenen. Så det fixar vi. Ja, de är bra helt enkelt. De spelar... bra, det är bra med tre gitarrister och så. Maiden! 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 Mycket spray, en kam och sen tupera utav bara helvete. Så funkar det. Man ska komma antingen först och köa längst. Eller så ska man komma 30 minuter innan och tränga sig längst fram. Behöver man säga någonting? Ullevi konsert, vad är det? 57 000 ungefär. Iron Maiden på scen. Hur mycket bättre kan det bli? Så mycket bättre. Iron Maiden ska man helst titta på och lyssna på. För det är faktiskt en live-situation som de är som bäst. Det hävdar i alla fall basisten och ledaren Steve Harris. Med bandets grundare och motor, och det har han varit sedan starten i östra London för snart 30 år sedan. Det är hans starka vilja och vision som har drivit bandet till den position som man har idag. Kompromisslöshet och konsekvens, det är nyckelord för att förstå fenomenet Iron Maiden. Och till det kan man lägga ödmjukheten till sina fans. Ja, det börjar trycka på ordentligt. Hela arenan är full och folk har strömmat in här under hela eftermiddagen. Sen klockan 5 faktiskt, då arenan öppnade dörrarna.